och Kubas ledare, Fidel Castro. När den svenska delegationen landar på Havannas flygplats är mottagandet närmast surrealistiskt. Här kommer en socialistisk hjälte. Hundratusentals människor jublar när Kubas regeringschef Fidel Castro hälsar den svenska delegationen välkommen. Det första västerländska regeringsbesök någonsin på Kuba. Vi satt ju i flygplanet på väg från Havana till Santiago de Cuba där han skulle hålla sitt tal. Och vi gick igenom talet på spanska för att han ville hålla det på spanska. Och Castro frågade, vad håller ni på med? Och då sa han, jag ska hålla det talet på spanska. Och han hajade till och, får jag höra lite, sa han. Och så läste Palme upp någonting. Okej, sa han. Och de här små barnen tågade med sina små röda halsdukar och det var ju liksom riggat på ett militäriskt vis. Jag kommer ihåg när Fidel Castro vände sig mot oss och sa han plötsligt, har vi inte blivit lite preussiska av oss? Fidel Castro, han frågade hela tiden, ställde han frågor om hur det var i Sverige. Och det var frågor om allt från mellan himmel och jord. Det var hur mycket korna mjölkade och sånt där. Frågor som en annan inte hade en aning om. På Kuba så har vi 10-20 tusentals människor i fängelserna därför att de inte tycker om systemet. Man har 500 000 människor som är landsflyktiga från Kuba. Det systemet kan jag inte acceptera. Du beundrar honom? Ja, på CMR, jag har ju på många punkter mycket olika uppfattning. Men jag beundrar hans enorma vitalitet och vilja att försöka bygga upp Kuba. Det är högst imponerande.